Vi hälsar välkomna till VM-veckan i orientering och den första av fem finaler. Det här handlar om sprint Venedig, centrala Venedig i norra Italien med samtliga svenskar till final från förmiddagens kval. Vi kommer att få se först en damfinal och sedan en herrfinal. Och Anders Gärderud, vad tror du om den här eftermiddagen och svenska medalj och till och med guldchanser? Ja, vi öppnar stenhårt här för svensk del med den bästa distansen för vårt vidkommande. Den här distansen, sprintdistansen, kom med på programmet 2001 och sedan dess så har Sverige vunnit medaljer vid varje tillfälle och det är som sagt vår bästa gren och vi har stora förväntningar, kanske framförallt på herrarna, men även damerna har medaljchanser. Damerna, då kommer vi få se Tove Alexandersson som kan vara orienteringens nya drottning på väg och Lena Eliasson. Men du nämnde här sidan Jonas Leandersson, EM-guld just i sprint tidigare i vår här och nu vann han sitt kvalhit på förmiddagen överlägset. Ja, det gjorde han och vi ska heller inte glömma bort Jerker Lysell som har lika stora chanser. Och sen har vi en debutant, Martin Regborn också, som gör en spännande start. Men först damerna. Ja, vem ser du som störst nu här nu? Den damchansen för Tove Alexandersson eller herrarna med Leandersson Lysell? Jag tycker nog att Jonas Leandersson är Sveriges största hopp här på sprintdistansen tillsammans med Jerker Lysell. Damerna får tuffare konkurrens. Vi hade ett försök här på förmiddagen som visade att det blir jättehårt. Två tjejer, en danska, Emma Klingenberg, och en schweiziska, Judith Wyder, som sprang väldigt fort. Och här ser ni då hur det kommer att se ut. Här har vi dambanan. Det här handlar alltså om sprintorientering i Venedig med alla dessa gränder och prång och rejäla vägval bland dessa gränder alltså för att finna vägen till målet. Vi ser 16 i kontrollen här, 17-18 ner längs strandkanten där, 18 kontroller och mål, en sprintbana av klassiskt snitt men i en ovanlig miljö. Ja, det är mellan gränderna i Venedig som sagt mycket snabblöpt. Det som jag tror är problemet här för tjejerna och killarna det är att de har haft ett tufft försök bara 5 timmar tidigare. Så att de som kanske var lite överoptimistiska i sin fart på förmiddagen kanske får äta upp det här på eftermiddagen och de som disponerade sina krafter väl och höll igen lite grann kanske har nytta av det. För som sagt, det är en tuff prövning och här ser vi då en kille med pannkamera ta sig fram på de vägar där också löparna så småningom ska springa och som vi ser är det smala gränder och det är många gränder och det är mycket att hålla reda på. Så långt ifrån traditionell skogsorientering man kan komma det här, Anders. Ja, och som sagt, det här har varit svenskarnas specialitet på 2000-talet, just sprintlöpning. Vi har på den här disciplinen vunnit 23 medaljer jämfört med till exempel Norge som bara har vunnit 4, vilket gör att både Norge och Sverige har lite olika profil vad det gäller orienteringen. Men det här är som sagt en väldigt stark svensk gren och vi har även den här gången, som jag sa, stora förhoppningar. Och i den här miljön handlar det alltså om att planera sin löpning, inte stöta på motstånd i form av husväggar eller kanaler eller murar. Man måste ta sig fram löpbar väg. Ja, och hastigheten är hög. Man springer i, för herrarnas del i alla fall, kanske under 3 minuter per kilometer. Det är den kapaciteten som de bästa orienterarna har. Och även damerna håller högsta kapacitet vad det gäller kondition. Ja, här ser vi ju då exempel på vägvalsalternativ, en ut vänster och en annan mera höger just för att ta sig fram till den fjärde kontrollen där på dambanan. Det finns förstås fler alternativ men det här är ju då tänkta kanske extremalternativ, höger och vänster. Ja, som vi ser så måste man ta rejäla omvägar ibland för att inte hamna i fällor. Och det är det som är det kniviga, att se det här i hastigheten, vilket som är bäst. För som sagt, det går väldigt, väldigt fort. De där 20 metrarna som skiljer på de där vägvalen, de kan vara avgörande. Jag tror att vi kommer att få en väldigt, väldigt tät final här, både bland herrar och damer. Och det gäller att ta de rätta vägarna. Och ett stopp i den här farten, det kan vara förödande. Man ska inte behöva stanna på världsnivå. Nej, det gör man absolut inte. Det gör man inte heller numera i skogsorientering bland herreliten och dameliten. Och här har vi då startlistan. Det är 45 löpare i damfinalen och även i herrfinalen senare.
Man kan väl säga att den första halvan här kommer väl inte att ha några större chanser, men sen så kommer det en och annan bra löpare och ett gäng topplöpare på slutet. Ni kan ju se här, Hanny Alston till exempel, nummer 25, vann VM-guld för Australien år 2006. Och första svenska, nummer 34, Lina Strand. Lina Strand som blev 12 i VM i fjol. Och fyra i kvalet på förmiddagen här. Sen har vi då på slutet Tove Alexandersson, kvalsegrare. Emma Klingenberg, kvalsegrare. Och Lena Eliasson, och även hon, kvalsegrare i de tre kvalhiten från i förmiddag. Så det finns alltså starka svenska segerchanser. Och här har vi då vid start. Start nummer 17. Från Lettland, Aja Skrastina. Och vi kan ju se här att hon har inte haft några framskjutna placeringar på tidigare sprintmästerskap och kommer väl kanske inte att få det idag heller. Men hon har mycket erfarenhet, den här tjejen. Hon var med redan 2001 när den första sprinttävlingen i VM-sammanhang avgjordes i Finland och har rutin så det räcker, men hon har aldrig riktigt placerat sig. Hon är pålitlig men inte, tillhör inte de allra bästa. Och som sagt, tävlingen börjar väl någonstans med Hanny Alston, start nummer 25. Vi kan se här hur nummer 14, Iveta Sistkova från Tjeckien, har rört sig i terrängen, om vi ska kalla den så. Upp till den fjärde kontrollen. Alla löparna är alltså utrustade med GPS-sändare numera. Och i den här miljön med mycket gränder, murar, hus, kan det ibland vara svårt också att få GPSen att fungera 100%. Det ska vi väl reservera oss för. Här har vi i alla fall en kamera på Sistkova. Snabbt går det bland husen. Finns det någon av de här tidiga namnen, Anders, som du tror lite mer på? Du vet ju en del om Norge efter din tid som förbundskapten där. Ja, men det här är nya tjejer man släpper fram. Ann-Margret Hausken till exempel, som har vunnit VM vid ett tillfälle och som inte har gett upp sin karriär, men hon är borta på grund av barnafödande i år, och det var ju och har varit det starkaste norska kortet just på sprintdistansen. Men som sagt, Norge har inte haft några framgångar på sprint och är mer inriktade på skogsorienteringen där de har haft desto större framgångar. Vi ser här en passage nere längs en av kanalerna där det inte är speciellt mycket orientering, utan de ska bara ta sig fram, snissla väg en bit. Och fortsatt kamera på tjeckiskan Iveta Sistkova. Men de här passagerna är väldigt viktiga. Nu gör inte hon det, men jag tycker att här ska man verkligen utnyttja tillfället att läsa in de kommande sträckorna. Ja, nu tittar de på kartan, så man har framförhållning i sin orientering. Det är väldigt viktigt så att inte de här knixiga sträckorna som följer kommer som någon överraskning, utan man ska veta när man ger sig av härifrån efter att ha läst kartan kanske under en halv minut vad som väntar och vad svårigheterna finns. Så man förbereder sig på det just på de här, ska vi kalla det för, enkla passeringarna. Ja, för här stämplar hon då efter en mycket enkel passage, men ska vidare ut, och nu vidtar då orienteringen. Ny karta, kartbyte där helt enkelt efter halva banan ungefär, och ut bland gränderna. Lite störande med folk där, måste man säga. Ja, turister. Men det ingår så att säga i sprintkonceptet att man inte har avstängningar för turister, utan man ska ge möjlighet för allmänheten att få se orienteringen på nära håll och se den så att säga från kaféfönstret. I mål i alla fall på 18 minuter och 3 sekunder Olga Panchenko från Ukraina. Och det blir väl en riktid då, men vi får väl utgå från att de här tidigt startande kommer att få stryk med någon minut eller två av toppnamnen. Det blir kanske uppemot 2 minuter, ja. Men vi har som nummer 13 den första som väl kan kanske med ett lyckat lopp ta sig bland de 10 bästa. Det är finskan Marika Teini som var 13:e på Europamästerskapen som gick i april i år nere i Portugal. Och här måste Fanny Gyurko från Ungern säga ur vägen till turisterna.
Venedig är alltså en mycket, mycket speciell miljö. Och här har vi då kontroll 16, 3,7 kilometer med norskan Johansson i ledning på 15,51. Den ska väl då Björk kunna ta. Nu var det inte den kontrollen hon stämplade vid. Över en bro. Sådana finns det många av i Venedig. Och kommer här längs med husväggen. Man är ju lite van vid den här formen av orientering just i Venedig, därför att man har haft på hösten en årlig sprint. Och som sagt, befolkningen i Venedig är åtminstone lite vana vid att stöta på och orientera i den här stadsmiljön, och kanske man därmed har lärt sig att respektera dem lite grann också. Här har vi då Emma Johansson på väg mot mål. Ny ledare. Och Matilda Johansson, och tiden är 17.50 för denna unga norska. Men som sagt, det handlar om 45 startande, och Johansson där har alltså nummer 4. Det är väl inte de riktigt raskaste löpstegen på de här första löparna jämfört med vad vi kommer att få se med till exempel svenskorna Alexandersson och Lena Eliasson på slutet. Ja, framförallt har vi, tycker jag, två stycken som är riktigt duktiga löpare som springer tekniskt väldigt bra. Den ena är Judith Wyder och den andra är Emma Klingenberg, danskan. Och jag tror att den här banan är så pass löpbetonad att de två kommer att urskilja sig lite. Det är vad jag tror, om man nu ska prata om favoriter i den här tävlingen, och kanske då att Tove Alexandersson och Lena Eliasson kan ge dem motstånd eftersom de är väldigt konditionsstarka, och det här är ett uthållighetsprov också, för som vi sa på morgonen här har man haft försök, ett tufft försök, och sen nu 5 timmar senare den här finalen. Det är möjligt att det talar till Alexandersson och Eliassons fördel, vi får hoppas det. Du nämner löpstyrka, men då ska man också nämna att den sist startande Lena Eliasson, som vann sitt kvalhet hit i förmiddags, hon förbereder sig parallellt med orienterings-VM-satsningen, så tänkte hon springa maraton i EM i Zürich senare, ja, i sommar. Men när jag kommenterar Wyders och Klingenbergs löpsteg, så är det mer medeldistansbetonade löpare som springer på ett, ska vi säga, tekniskt sätt som gör att man kan tro att de också skulle springa väldigt bra på distanser på 3000 meter, 5000 meter exempelvis. Och just Judith Wyder är ju intressant. Man trodde det att nu skulle det bli en liten paus här i den schweiziska framstormningen. Simone Nigli, 2000-talets suverän, har lagt skorna på hyllan. Men då kommer Judith Wyder istället och har imponerat jättemycket här i år på just sprintdistansen. Här har vi i alla fall en som har... Vi just fick följa på GPSen ett högervägval till fjärde kontrollen och ganska bra fart här ute som det såg ut. Alltså Ursula Kadan från Österrike. Och så målgång då på Fanny Gyurko, som vi tidigare har fått följa lite grann. Men hon är för sent ute mot norskan Johansson. Målgång istället på en bit över 18 minuter. Klockan stannar på 18.16 för Fanny Gyurko. And Fanny into fourth place, 18.16, 25 seconds behind Emma Johansson. Om jag tolkar dig rätt då, Anders, så håller du svenskorna Alexandersson och Eliasson som medaljkandidater, men kanske inte som guldfavorit i den här ganska lättlöpta miljön. Nej, precis. Jag tror väldigt mycket på Judith Wyder, men även på Emma Klingenberg. Men som sagt, det är jättetufft det här med försök och final med så kort mellanrum, och det kan möjligen tala för Tove Alexandersson och Lena Eliasson, som vi vet är väldigt konditionsstarka. Här har vi då Hanny Alston, som gjorde sensation för 8 år sedan är det nu, när hon som 20-åring helt otippat slog till med VM-guld på just sprint i Danmark, var det, i Århus. Och hon är väl lite sämre nu, men ändå skulle kunna vara med hyggligt högt upp här. Ja, hon har ju haft ett uppehåll lite grann och mer koncentrerat sig på skogsdistanserna, men nu gör hon ett försök igen här på sprint. Tjej från Tasmanien som numera bor i Canberra i Australien. Stor sensation när hon vann i Danmark sprinten den gången. Men hon verkar inte vara riktigt i den formen ännu i alla fall. I sin, ska vi kalla det för, comeback. Finska flaggor, men
vårt kära grannland Suomi kanske inte har några stora kandidater, åtminstone inte i damtävlingen här, va? Ja, vi har ju startnumret efter henne i Elston. Det är Venla Niemi. Hon var faktiskt trea på VM i Finland förra året på just sprintdistansen. Så visst, jag tror att Finland har vissa förhoppningar knutna till henne i alla fall. Det visar att hon väl inte riktigt har framfötterna i kvalet. Nej, men hon är en pålitlig sprinter. Ja, löpare åt alla håll här på väg ut eller in från varvningar. Vi har i alla fall här en spanjorska. Spanien är ett land som har kommit mer och mer de sista 10 åren. Ona Raffles, och det är till och med en ledning som det ser ut på Ona Raffles från Spanien. En knapp ledning för norskan Johansson. 17.46 på henne. Medan vi ser finskan här, Marika Teini, så kanske vi ska nämna också, Anders, att det är ju en tuff VM-vecka det här, och det är ju... Det är ju inte så många som springer alla distanser. Tove Alexandersson, som ju satsar på medalj på alla distanser, hon gör det, men inte många andra. Därför ser vi till exempel inte svenska toppnamn här idag som Helena Jansson eller Annika Billstam, som ju tog VM-medalj, silver, just på sprint i fjol. Mm. Nej, men jag tror det är klokt att disponera VM-veckan på det sättet som de gör, att vara lite återhållsam, för det här är... Det är krävande alltså att under en vecka springa som Tove Alexandersson gör. Men som sagt, hon bedömer att hon kommer att klara av det, vilket jag också tror att hon kommer att göra. Men det är inte många. Simone Nigli på sin tid gjorde det också. Men annars så tror jag man gör klokt i att stå över någon distans. Och till exempel Annika Billstam, hon koncentrerar sig. Jag tror hon springer den här sprintstafetten på måndag. Och sen då skogsdistansen. Nu har vi i alla fall Marika Teini, och den stannar tiden på 15.06. Det är en ganska rejäl ledning, och hon är nära mål också. Ja. Hon är bara 2 kontroller från spurten. Ja, hon har en möjlighet att springa in bland de 10 bästa. Hon visade det på EM tidigare i år där hon kom på en 13:e plats. Så att, den möjligheten har hon. Och nu ser vi här på väg till 17:e kontrollen. Man kan inte gå rakt på, för då stöter man på en kanal, utan man får hålla sig i prånget mellan husen som hon gör där, och gå ut som det verkar på ett högervägval ner mot bron längst ner i bildkant, och sen bakvägen in till 17:e kontrollen och sen ner på spurten. Här har vi Hanne Elston som vi pratade om tidigare i den 5:e kontrollen, men hon är ganska rejält efter. Ja, det är ju vägvalsproblematik, det är ju inte bara löpningen som avgör. Kan det ha skett ett misstag någonstans? Ja, men hon verkar inte ha det där klippet i steget som hon visade upp, var det 2006 i Danmark. Ja. Danmark. Elston i nästa kontroll. Som ni ser, det handlar bara om att stämpla och full fart ut igen och veta vart man ska. Ingen betänketid vid kontrollen. Aldrig stå still. Nej, det är ju till och med så nu att sprintlöparna tränar stämplingsmomentet. För det, man kan tjäna någon sekund här och där, till exempel vid stämplingarna, om man har övat in tekniken. Det gäller ju att sätta den här brickan rätt ner i en formation. Det är som ett pussel ungefär. Nej, nu har de den där systemet. Jag såg i alla fall hur, när du pratade om stämpling, så såg vi en snabb stämpling vid sista kontrollen här för Marika Teini, som har gjort av allt att döma då ett väldigt bra lopp. Ja. Hon har nog hållit ihop det här både löpmässigt och framförallt orienteringsmässigt då hela vägen. Ganska bra. In på en klar ledning med 41 sekunders marginal. Vi sätter upp 17.05 som en ny ledartid på Marika Teini från Finland. Vi sa ju från början när de första löparna kom in på ungefär 18 minuter att vi kanske ska räkna med 2 minuter bättre i mål. Och det skulle väl då antyda att även en sån löpare som Teini här kommer i slutändan vara kanske en halv eller en minut efter. Ja, säkert. Det är en lång löptid för att vara sprint. Normalt sett så ska segertiden ligga kanske kring 15 minuter. Det här är en dryg sprintfinal.
tidsmässigt. Kan det gynna lite mer klassiska orienterare, skogsorienterare som Tove Alexandersson, Lena Eliasson gentemot sprintspecialister som danskan Emma Klingenberg i slutändan? Nej, jag tror att det som mest gynnar här, det är själva löpningen. Att det är inga nivåskillnader, det är en flack bana och jag tycker inte heller att det verkar vara så jättestora orienteringsproblem, utan det som jag tror kommer att fälla avgörandet här, det är helt enkelt den som är raskast så att säga i löpningen. Sist Kova här har gjort ett bra lopp, går in som tvåa på 17.27. Här ser det väl möjligen lite tyngre ut, va? Jag tycker väl att tjeckiskan Vendula Horsiskova här ser... Det, ibland kan det ljuga. Det ögat ser kan ljuga. Det kan se tungt ut men gå fort också. Vi ser att norskan Anne Lind har gått upp i ledningen där efter 1,2 kilometer. Ja, start nummer 23. Som vi ser, 1,2 kilometer på 3 minuter och 36 sekunder. Och då handlar det ändå om orientering. Då går det undan. De 1,2 kilometerna, och de är i och för sig räknade på idealisk löpväg. Ja, men ändå så är det neråt 3 minuter per kilometer. Med orientering i gränder, ja. som där man ständigt ska vända och göra knixar höger-vänster. Så här ser det alltså ut i mål just nu. Marika Teini före Iveta Sistkova och Onna Raffles. Men kanske vi ska nämna att vi väntar fortfarande på de stora namnen. 45 startande i denna tävling och det är väl i princip de 10 sist startande som kommer att göra upp om det här, får vi misstänka. Med början kanske på start nummer 34 som är svenskan Lina Strand. En av 3 svenskor här, men den minst namnkunniga. Ja, jag tycker att Lina ska ha som målsättning att kunna ta sig in bland de 10 bästa. Då hon har gjort det jättebra i sådana fall. Det är ju trean i svenska laget, får vi väl säga, efter Lena Eliasson och Tove Alexandersson. Men som sagt, hon med ett bra lopp ska kunna ta sig in bland de 10 bästa. Jag nämnde att vi har haft stora framgångar just på sprintdistansen genom åren här från svensk sida. Och det har vi haft, men på damsidan har vi ju haft en omöjlig konkurrent i form av Simone Nigli som fullständigt har dominerat både skogsorienteringen och sprintorienteringen på 2000-talet. Vi har dock 2 världsmästarinnor. En är Helena Jansson, hon vann 2009, och Linnea Gustafsson året efter 2010. Till och med 2011 som hon vann i Frankrike, Linnea. Var det 2011 rent utav? Ja, men du har ju rätt i att det var två stycken ändå som har slagits in i den här som en kil. Ja. Men då, så sent som i fjol har vi ju nämnt, hade vi Annika Billstam som VM-silvermedaljör bakom Simone Nigli. Då har Simone Nigli då, orienteringssportens största någonsin, slutat. Billstam skulle ju kanske se det här som ett gyllene läge, men är inte med. Nej, men nu har Schweiz istället fått in Judith Wyder som stor favorit, och jag tror hon blir väldigt svår att tas med när förhållandena är som de är. Inga kuperingar, ganska lätt orientering, lättsprunget, och som sagt, hon springer jättebra, den tjejen. Här ser vi då Lina Strand som vi ser 10 i EM-sprinten i Portugal tidigare i vår och 12 i fjolårets VM. Det är väl ungefär där hennes kapacitet ska vara. Inbland de 5-6 bästa skulle vara... Vad tycker du, Anders? Det skulle vara ganska sensationellt faktiskt om Lina skulle kunna komma in på en sån placering. Bland de 10 bästa i ett lyckligt ögonblick, skulle jag vilja säga. Vad är det då som fattas gentemot de allra största namnen där för henne? Nej, men det är ju löpförmågan. Det är ju det som fäller avgörandet i en sån här sprint som vi har varit inne på tidigare. Lina kanske inte kommer riktigt till sin rätt när det är så här lättsprunget. Som vi ser efter 1,2 kilometer, det handlar om sekunder mellan topplöparna vid kontroll 5. Men alltså en bra start av norskan Anne Johanne Lind för Lizzie Ingham från Nya Zeeland. Då blir det intressant om några minuter att få se vad Lina Strand kan stå upp med där.
Men innan det ska vi ha Galina Vinogradova dit, ryskan, som också är en pålitlig sprinter. Nu kommer de här favoriterna. Även Julia Gross tillhör den skaran. Trea på EM här i april. Vilket också kvalificerade henne till VM. Julia Gross, då är vi alltså inne på de 10 sist startande. Och startpositionen här i finalen, det har alltså att göra med kvalbanan på förmiddagen. Vilket innebär att de 3 sist startande, Tove Alexandersson, Emma Klingenberg och Lena Eliasson, det är de 3 kvalvinnarna. De 3 hiten. Natalia Vinogradova, en bit efter. Vid 16 kontrollen och har alltså då 2 kontroller kvar till mål och spurten. Vi såg där att Ursula Kadan, österrikiskan, har gått upp i topp och hon såg, jag tror vi noterade det tidigare, att hon såg väldigt pigg ut i sin löpning. Hon kommer här nu, ska vi se om hon kan hota. Det kan hon av allt att döma inte, för att finskan Marika Teini har ledningen på 17.05. Kadan hotar, men inte mer än så. Fortsatt finsk ledning. Och Ursula Kadan i mål som tvåa. Då ska vi kanske inrikta oss istället då på, ja, först ska vi se Lina Strand här ute vid banans 5:e kontroll. Ska hon väl vara på väg till, va? Visst var det väl 4:an hon stämplade vid där. Ska hon runt huset där också. Och är nästan 10 sekunder efter norskan Lin. Lite segt ändå, va? Ja, som vi sa så kanske inte den här typen av sprintbana är alldeles idealisk för Lina. Hon skulle nog behöva kanske en mer tekniskt krävande orientering och kanske lite mer upp och ner. Lite besvärligare helt enkelt. Vi såg finskan Maja Möller Alm starta. En av favoriterna kanske framförallt senare i VM-veckan när det rör sig om skogsdistanser, men kan göra saker här också. Ja, Danmark har ju gått fram alldeles oerhört på damsidan och är favoriter i stafetten bland annat. Har ett mycket, mycket starkt lag där Maja Alm ingår tillsammans med Ida Boback, Emma Klingenberg. Signe Sös är tyvärr inte med här. Sensationen är Signe Sös som vann EM. Men som efter det la orienteringsdojerna på hyllan. Lite märkligt skede att ta farväl av karriären på mitt i säsongen när den hade börjat så bra. Men hon hade bestämt sig tidigare och hon finns inte på plats här på VM, tyvärr. Då ser vi istället nedräkning av tid för nummer 24, Anna Narhi. Och ja, det är ju en helt klart godkänd tid. Hon skulle till och med en vass avslutning kunna hota sin landsmanina där som är i ledningen, Marika Teini. Tycker väl att Narhi här ser lite tyngre ut, men hon har ju ändå hållit farten så länge. Och här är bara 2 kontroller från mål. Är det bara bemästra turisterna här? En och annan i centrala Venedig blir säkert lite överraskad av vad som sker. Vad detta är för någonting. Här har det gått bra för Anne Lind. Ja. Det ska vara ledning nu väl. För 15 sekunder mot mål, klarar hon det? Gör hon väl ändå, va? Anne Johanne Lind, norskan. Det blir på håret, men visst. Jaha. Var stannade den klockan, Anders? Såg vi det? Jag tror nog ändå att när hon passerade målskynke så var hon i ledning. Ja, med någon tiondel i sådana fall. Men vi fick aldrig någon tid på henne. Ja, den lär väl komma i så fall. Nu ska vi se då. Här tror jag att det kan gå ganska bra för Venla Niemi faktiskt. Undrar om vi inte kan få en tid som matchar Ursula Kadan där. Här har vi alltså Venla Niemi som tog VM-brons just på den här sprintdistansen hemma i Finland i Vuokatti förra året. Så att, nog kan hon springa sprint alltid.
Och det syns ju här. En klar ledning för Venlaniemi. Mm. Nu är vi bland de stora namnen här vid start. Det är bara sex löpare kvar vid start. Och den sjätte från slutet här är då schweiziskan Judith Wüder som vann EM-guld på denna distans. Så ja. Sent som i Portugal tidigare i år här. Och det är henne som jag har berömt för det vackra och effektiva löpsteget. Jag hoppas vi kommer att få se henne här i närbild utifrån Venedigs gator. Här har vi alltså ställningen efter 16 kontroller. Venlaniemi är då alltså inte i målen utan ska vara på väg dit. Hon kommer där ta en ledning med kanske en halv minut. Se på Judith Wüder till tredje kontrollen. GPSen ser ut som att hon är ute på fel sida kanalen, men det tror jag inte att hon är, utan det är snarare så att GPSen är lite otydlig där i bild. Hon springer garanterat inte över en kanal, den schweiziska flaggan här, utan här ser det dessutom ut som hon springer fel, men ja, det verkar väl inte helt troligt. Jag tror att det är GPSen som kanske sträcker lite grann bland husväggarna. Det här är en bra tid. Ja, här har vi Venlaniemi på en klar ledning. Här börjar vi prata faktiskt en tid som kan hålla långt. Ja, men och det syns väl kanske också gentemot tidigare löpare att här går det undan lite bättre. Hela vägen in. Det är 16.31 som en klar ledartid för Venlaniemi. Hon är över en halv minut i ledningen där. För en landsman in, alltså det går bra för Finland här. Ja, det gör det. Men samtidigt som vi säger det så är det alltså så att de stora namnen ska just komma till start. De allra största startar just nu. Och där finns det två svenskor, Tove Alexandersson och Lena Eliasson. Lise Ingham har också börjat ganska bra. Nya Zeelands representant här alltså i sprintfinalen. Det är ju alltså en bit ner här längs med kanalen och husvägen till den 16:e kontrollen. Så att hon lär väl ändå inte ta någon ledning här, va? Det var ännu en som har sprungit fort, men som vi faktiskt inte har fått uppmärksammat så mycket längs med banan. Tessa Hill från Storbritannien, ändå inte så långt bakom Venlaniemi. Ja, men det här förstärker lite grann det intrycket vi fick av Venlaniemi, att hon har gjort ett väldigt, väldigt bra lopp. För Tessa Hill är en pålitlig sprinter som var femma på fjolårets VM och som var nia på EM här i april. Så att Venlaniemis tid här, den inger respekt. Och Ingham som vi ser ryggen på här verkar vara på väg, om hon håller in till målet, mot en andra plats. Strax före brittiskan Tessa Hill om det håller. Här har vi Galina Vinogradova. Verkar ha bra tempo tycker jag. Jajamän. Ja, nu kommer de. En efter en här. Ryskan här, Vinogradova, är väl att karakterisera som något av en sprintspecialist. Hon vann bland annat en knockoutsprint i Sverige här om året. Eller år sedan kanske det är. Men hon har också visat annan form under det här året. Hon faktiskt blev EM-femma på lång distans. Och då pratar vi alltså inte gator utan rejäl skog. Och det går fort här. Det går väldigt fort, Anders. Ja, det gör det. Det är en rejäl satsning av Vinogradova. Där har vi en tid på 14:14, just när vi hade berömt Venlaniemi för hennes tid. Nu kommer Lise Ingham här och som sagt kanske kan det bli en andra plats. Ja, det bör hon väl kunna klara. Ska du ta 17 sekunder dit bort? Det gör det väl knappast, va?
Nummer 29, Lizzie Ingham, går i mål. Och gör hon det möjligen som tvåa? Nej. Nej, det gör hon inte. Hon är inne som trea. En tiondel efter Tessa Hill. Här har vi då, vi fick inte se någon startbild, men nu får vi se Tove Alexandersson. Hur startar denna skogsspecialist? Hon springer bra, Tove. Hon springer jättebra. Här är det full fart. Vi ska ju inte underskatta denna världsetta, leder alltså världskuppen, och alla tror att det är hon som kommer att ta över som skogens drottning efter Simone Nigli. Tar hon även över på gatorna här idag i Venedig. Har åtminstone tagit ledningen här tidigt, Tove Alexandersson. Hon är alltså den tredje sist startande, och vi ser ju på löpsteget här att hon bemästrar mer än skog. Oj, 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 vad fint hon springer. Vad jättekul med den starten. Jätte, jättekul. Efter Tove återstår alltså bara danskan Emma Klingenberg samt Lena Eliasson. Här har vi en matchning lite grann som om de här löparna hade startat samtidigt. Så ser vi att Alexandersson har gått ut vänster på sin väg till den fjärde kontrollen. De andra två mera höger. Verkar ändå vara ganska likvärdiga alternativ där. Vinogradova mot mål. I ledning i den här 16-11. Och det är nog en tid som kommer att hålla länge, va, Anders? Den kommer väl antagligen att hålla ända tills Volynska, ukrainskan, kommer. Nu kommer Tove här mot kartbyte. Jag tycker det går riktigt, riktigt bra för Tove Alexandersson. Springer ju jättefint. Ja, man ska ju inte underskatta henne, inte heller när det är lättlöp, när det är gator. Jag vet att hon har förberett sig med till exempel rena intervaller på bana uppe i Borlänge inför det här, med tanke även på sprint. Ja, jag tycker att det syns faktiskt. Att hon har gjort någonting åt sin löpning. Hon är lika effektiv på de här gatorna som hon är i den tuffaste vildmarksterrängen. Då ska vi se här då. Vi har väl ändå en ny ledare här som inte har sett så mycket längs gatorna. 16.06 på Rahel Friedrich från Schweiz. Det har varit väldigt mycket bilder på ryskan Vinogradova som gick i mål en stund tidigare här. Men det är alltså Schweizis ledning, Rahel Friedrich, som var EM-femma i Portugal i våras. Och här så får vi då se Lena Eliasson. Var kom hon ifrån? Hon kom in på ett högervägval, ja, där. Det gjorde hon. Men hon är med bra. Hon var bara 1,9 sekunder efter Alexandersson här vid femte kontrollen. Och Eliasson är alltså den som har startat sist. Här kan vi se en matchning på dem. Hur Eliasson har gått ut vänster till trean, där Alexandersson gick ut höger. Sen har de tagit varsitt vägval även till fjärde kontrollen. Med Eliasson höger, Alexandersson vänster. Och femman har de skilt sig åt också, men kommer in på det sättet från olika håll. Här har vi alltså en tjej som också satsar mot EM i maraton i Zürich i augusti. Då kan hon springa, Lena Eliasson. Ja, det visar hon ju på de här bilderna att hon verkligen kan. Det är jättebra tempo i den här löpningen. Och då undrar vi också vad Emma Klingenberg har tagit vägen som startade mellan Tove Alexandersson och Lena Eliasson. Ja, häftig miljö hinner vi se att det är. Fast jag vet inte vad löparna hinner se av det här. Kajkanten i Venedig. Här har vi det vid femte kontrollen. Tove Alexandersson, Judith Wyder, som alltså är EM-guldmedaljör, och Lena Eliasson. Det är en intressant öppning, Anders, med tanke på svenska medaljer. Ja, och inget danskt bland de 10 bästa, vilket är väldigt förvånande. Där dyker den bästa danskan upp på den 17:e plats, och det är varken Maja Alm eller Emma Klingenberg, utan Stine Hagner. Vad har vi gjort utav Emma Klingenberg då? Klingenberg där uppe ändå då. Jag hann inte riktigt se det. Jag koncentrerade mig bara på de där tre första som har tagit en ganska rejäl ledning, ja, med 6-7 sekunder, ja, före övriga. Det ser ju hur bra ut som helst det här faktiskt för svenskt vidkommande. Tove Alexandersson och Lena Eliasson inom 1,5 sekund, och däremellan då Judith Wyder. Det vet man ju inte då, men mycket tydligt på att det är löpningen som skiljer här. Som du har sagt, Anders, det är inte så stora orienteringsskillnader, utan det är tre löpare som har åtminstone till en början ett annat tempo. Ja, så är det. Så är det. Här har vi Nadia Volynska stationerad nere i Blekinge, tävlar för OK Rion. Karlskrona. Hon bor sedan rätt länge.
tror jag väl. Hon har alltså fångat in Julia Gross, schweiziskan. Det är ganska praktiskt på en sån här bana för Wolinska, för det är, orientering handlar ju visserligen om självvald väg, men när någon ligger 10 meter framför så är det ju lätt att bara köra på. Ja, visst är det det. Ja, då får vi snart se en ny ledare, och hur långt ska det räcka? Det är väl knappast troligt att det ska räcka fram för att kunna straffa varken Lena, Tove eller Judith Wyder, men möjligt. Det är möjligt. Här ser vi då den sträcka som vi har fått se i bild många gånger. Över bron här längs med kajkanten, kartbilden alldeles nyss. En väldigt enkel sträcka det här, en ren passage skulle man kunna säga. Ja, som sagt, det vi har sett av den här banan, det är väldigt löpbetonat. Och det är löpningen som kommer att skilja de här tjejerna åt. Och så småningom även herrarna, och det ska bli jätteintressant att se hur Jerker Lysell och Jonas Leandersson klarar världskonkurrensen. Ja, nu ska vi se Maja Alm här, och det är stenhårt för Alm mot Wolinska. Ja. Det handlar om en tiondel sekund. Alm har sprungit bra på slutet. Då kan vi nämna då att Maja Alm här som vi såg, hon tog alltså VM-silver 2012 och var fyra på VM förra året. Ja. Så att nog kan hon springa sprint. Och Wolinska som hon slåss emot här om ledningen, Wolinska som kommer här, hon var tvåa på EM i våras. Ja, hon har löpt riktigt, riktigt bra hon också. Kommer att ta en rejäl ledning här. Vi spekulerade från början i en segertid på omkring 16 minuter, men de är alltså under 16 minuter. Gulklädda ukrainska Nadia Wolinska i mål på 15.46,9. Och då ska då precis efteråt, eller en minut senare startande, Maja Möller Alm utkämpa en sekundstrid med Wolinska om ledartiden. Nu ska vi se om Judith Wyder har hållit tempot här. Om hon har lyckats hålla Maja Alms och Nadia Wolinskas tempo. Jag har en känsla av att hon har det. Här kommer hon, och turisterna hjälper till också att hålla öppen väg. Det är bra med lite ansvar. Civilt ansvar. Judith Wyder, ja, men visst har hon ledningen här, Anders. Hon har ju 30 sekunder från sig här nu från kurvan där hon viker in. Här kommer Maja. Ja, det, jo då, visst har hon väl det här, det gör hon. Det var väldigt jämnt där ute ett tag, men Maja Alm går in som ledare med 1,3 sekunders marginal, 15.45,6. Så Maja Alm, the new current leader, 1 second faster than Nadia Wolinska. Och Judith Wyder vid 16:e kontrollen har vi inte fått se, men det här är ju som att de hade startat samtidigt. Så nu, det är en matchning mellan Alm och Wyder. Då ser vi att Wyder har en ganska rejäl ledning här. Vi ser även vägvalet ut mot 17:e kontrollen där de alltså måste passera kanalen, men det går inte om man springer rakt på. Utan man måste ut runt höger eller vänster, och i princip alla väljer väl höger här. Ja, det verkar så, och nu är det ju bara löpning kvar för Judith Wyder i stort sett. Jag tycker att banan överhuvudtaget är väldigt löpbetonad. Man hade väl kanske väntat sig mer svårigheter just med tanke på att det handlar om Venedig. Ja. Det är klart att det gäller ju att inte göra några misstag, för att det är mycket gränder att hålla reda på, men det finns många också, väldigt många löppassager som här till exempel. Nu kommer Judith mot mål här. Och då har vi en ny ledare. Ja, ganska rejäl ledning här. Hon har 30 sekunder på sig från sista kontrollen till målskynket. Och det ska ju då EM-guldmedaljören Judith Wyder från Schweiz klara av. Ingen snack om det. Ganska rejäl ledning. Och i mål på 15.32.
Ja, då har vi ett par nervösa minuter här framför oss här nu när vi väntar på Tove Alexandersson som startar 3 minuter efter Wyder och Lena Eliasson som startade 5 minuter efter. Har de lyckats hålla Wyders tempo? Ja, för nu återstår det alltså bara, Anders. Det återstår 5 löpare. 2 av dem är svenskor och de har visat mycket god fart från början. Här har vi Alexandersson. Vad har hon nu på gång? Fortfarande hög fart, fortfarande jättebra. Men hon är på väg upp här och det är en bra bit kvar till 16:e kontrollen. Det är inte den hon stämplar vid här. Utan Tove ska upp här nu över bron, ner längs med husväggen. Ja, nu ligger hon väl efter, va? Svårt att säga, riktigt svårt att säga. Jag tycker fortfarande hon springer väldigt bra. Hon kan kryssa emellan de här nu på ett effektivt sätt bara. Ja, fast 20 sekunder, Anders. Nej, Tove kommer att vara efter Wyder här nu. Visst tyder väl en del på att Judith Wyder har den högsta farten på slutet här. Ja. Nedräkningen mot Wyder tyder på att Tove Alexandersson inte kommer att vara i topp i den 16:e kontrollen, utan precis efter. Där kommer hon. Kan ju också ha gjort något orienteringsmässigt misstag. Hon går ju en match här mot Maja Alm och Nadia Wolinska, Tove. Har tappat lite grann. Är alltså här ute nu på andra plats, men... Ja, Maja Alm särskilt såg vi hade en jättebra avslutning, så att hon får ligga i här, Tove, om hon ska klara Maja, för att det skilde bara 2 sekunder dem emellan. Och nu ser vi Klingenberg här för första gången. Oj, vilket misstag hon gör. Emma Klingenberg gjorde alltså ett jättemisstag redan i början. Ja, visst. Då vet vi varför hon försvann. Men har Alexandersson gjort något misstag någonstans som motiverar att hon ändå har tappat lite grann mot Judith Wyder? Eller handlar det bara om fart? Nu ska vi inte lita på den där GPSen just bland husväggarna. Det blir så där ibland. Och den där svansen representerar alltså 1 minuts skillnad, så vi ser att... Emma Klingenberg är 45 sekunder i alla fall efter Tove Alexandersson. Och här kommer då Lena Eliasson, den sist startande. Och då är det bara hon som skulle kunna hota Judith Wyder. Kommer hon att klara av det? Eliasson är alltså här på väg till den 15:e kontrollen och matchas mot Wyder mot den 16:e. Då ska hon över bron där och sen har hon det här lättlöpta partiet kvar efter kajen bort mot den 16:e. Den 16:e kontrollen, ja. Frågan är om hon har klarat Wyders tempo. Knappast hon heller, va? Jag skulle nog gissa på att Eliasson är mellan Wyder och Alexandersson här, vilket i alla fall skulle tyda på att det blir svensk medalj här. Men inte klarar hon väl Judith Wyder. Det handlar alltså nu om 15 sekunder. Här har vi Alexandersson på, är det något tröttnande ben in? Får vi se tiden på Alexandersson. Åh, bra avslutning. 15.43,9 och hon är inne som tvåa. Mycket bra avslutning på Tove. Då är det bara frågan, blir det silver eller brons för Tove Alexandersson? För att det är bara 2 löpare kvar där ute. Och en av dem, Emma Klingenberg, danskan som vi ser längst bort där, har inte gjort någon bra lopp. Utan det är ännu en blågul medalj på gång. Lena Eliasson. Och här ser vi att inte lär väl Eliasson heller kunna slå Judith Wyder. Nej, det kommer hon inte kunna göra, men hon kan faktiskt knipa en medalj också, Lena Eliasson. För att Tove Alexandersson, hon kommer definitivt att göra det. Hon ligger tvåa nu och frågan är om hon inte kommer komma tvåa och om Eliasson då kan peta sig in här också före Maja Alm och Nadia Wolinska som för närvarande ligger 3 och 4. Men vi kan väl redan nu sammanfatta den här sprinten som att det har varit väldigt, väldigt bra gjort av de svenska tjejerna, tycker jag, att komma in och genomföra det här loppet på det sättet de har gjort. Både Tove Alexandersson och Lena Eliasson stod ju över sprintrarna på VM förra året och även på EM i år och gör nu comeback igen då på den här distansen. Och men gör det Judith Wyder som sitter här lycklig. Henne når de inte. Alltså en tjej som har, när vi trodde att det skulle vara slut på Schweiz framgångar här med Simone Nigli som slutar, då kommer det en ny. Då kommer Judith Wyder och tar ett steg framåt och tar både EM och VM-guld i sprint. Ja, nu är väl Judith Wyder kanske inte lika bra som Simone Nigli var på skogsdistanserna. Så där tror jag svenskorna Eliasson, Alexandersson och så småningom också Annika Billstam har rejäla chanser.
Klingenberg mot mål här för Danmark, men det är över en minut efter. Och då borde ju helt enkelt Lena Eliasson vara i mål nu för att kunna hota Judith Wyder. Och det är hon inte. Nej, vi kommer ihåg 15.45 ska hon in för att knipa en medalj. Det blir inte någon mer medalj här. Vad har hänt på slutet för Eliasson då? Något litet misstag, ja. Det behövs inte mer för att de där sekunderna ska rinna iväg. Utan Lena Eliasson är i mål på 15.59 och som femma. Hon har gjort något misstag på slutet. Ja, det ser man på henne också. Hon är bestört över det hon gjorde mot slutet. En medalj inom räckhåll. Det är någonting som hände precis efter, på väg mot näst sista eller sista kontroll. Ja. Jag vet inte jag exakt vad som skedde, men vi kan ju konstatera att hon var ju nästan i kapp danskan Klingenberg innan. Ja, precis. Och där har vi då schweizisk segerglädje. Judith Wyder. Gick det inte att ro på, men ändå mycket, mycket imponerande, Anders, av Tove Alexandersson. Ja, som nu är, hon är ju framförallt skogens drottning. Hon är den som ska ta det här senare i den här VM-veckan på skogsdistanserna, på långdistansen. Ja. Och börjar här med en silvermedalj. Ja, är suveränt bra gjort av Tove. Jag tycker hon visade upp en löpning här på den här sprinten som jag inte sett henne göra tidigare. För det här var en ren löpbana, det ska vi säga. Visserligen gör man små misstag, det sker. Vi såg det på Emma Klingenberg i början och vi såg det på Lena Eliasson mot slutet. Där 10 sekunder lätt sticker iväg, eller som i Emma Klingenbergs fall kanske en halv minut i brådskan. Men håller man sig något sån här kall bland Venedigs gator här ska man inte behöva göra något misstag, utan det är löpningen som fäller avgörandet. Och det var Judith Wyders löpning, Tove Alexanderssons löpning, även Maja Alm är känd som en bra löperska. Det är deras löpförmåga helt enkelt som har fällt utslag i den här sprinten, mer än deras orienteringstekniska skicklighet. Och det kommer vi även få se på här sidan sen. Lina Strand ser vi här som 17, men jag undrar fortfarande, vad skedde med Lena Eliasson precis på slutet? Ja, nej, det var ett litet misstag som vi väl kommer att få återkomma till. Men en bra svensk inledning på den här VM-veckan ska vi ändå konstatera, med en medalj igen på sprinten för Sverige. Vi kanske ska säga på en gång, sitt kvar för det här är inte slut. Herrtävlingen kommer alldeles strax. Med, och det har vi pratat om tidigare, ännu större svenska chanser troligen. Ja, på förhand så var ju de bägge herrarna Lysell och Leandersson större favoriter än i fall vad jag bedömde Tove Alexandersson var på den här sprinten. Men Tove har gjort ett jättebra lopp, ska vi säga, och överraskade i fall på mig genom att vinna en silvermedalj här. Jag tror hon är glad innerst inne över sin insats. Ja, det här är ju alltså en tjej som har ett tävlingslynn utöver det vanliga. Hon är extrem. Det är hon. Hon är ju duktig även på vintern i skidorientering där hon tillhör världseliten och gillar de här utmaningarna. Det är en stor utmaning att ställa upp på samtliga distanser under en VM-vecka. Nu ska vi se här skillnaden mellan Tove och Judith Wyder. Ja, där går olika vägval till tredje kontrollen. Vem tjänade på det? Ja, hugget som stucket. Olika vägval även till den fjärde. Där har väl ändå Judith Wyder till en början. Ja, liten ledning, va? Ja, här ser vi längs kajkanten mot varvningen att de var väldigt jämna här. Till och med Alexandersson i svag ledning, men då har ju då Wyder sen tagit över. Var sker det? Sker det löpmässigt eller sker det på något vägval? Här ser vi vägval där Wyder lyckades, ja, precis lika bra. Det är fascinerande det här, Anders, att de springer så olika vägar och anländer till kontrollerna i princip samtidigt. Ja, de är likvärdiga, de vägval de har tagit hittills. Utom här vid 11:an, Wyder kom loss. Jag såg inte riktigt vad som hände. Men Wyder kom loss mellan 10 och 11 här. Ja, men det är inga misstag egentligen utav Alexandersson så vitt jag kunde bedöma i alla fall, utan här har nog Wyders löpstyrka ändå fällt utslag. Det känns som att hon kanske var den som var piggast på slutet. Vi tyckte väl ändå efter bron här och kajkanten ner här 15-16 att Alexandersson såg
lite tröttare ut, va? Ja, men jag tycker hon höll ihop sin löpning jättebra ända mot slutet. Det var möjligen att det var någonting som hände där uppe vid 8:e-9:e kontrollen, men matcha Judith Wyder rent löpmässigt, det är det ingen av de här tjejerna som gör. Möjligen Emma Klingenberg, men hon gjorde ju bort sig tidigt i loppet och kom helt bort ur medaljresonemanget där. Här har vi då medaljörerna. Det här är nämligen Maja Alm som tog sig in på bronsplats för Danmark när Lena Eliasson missade bort medaljchansen på slutet. Här har vi då Tove Alexandersson som vi förväntar oss ännu mer av senare i den här orienteringsveckan. Hon är alltså guldfavorit när det handlar om skogsorientering på medeldistans och långdistans. Och silver idag på sprinten i Venedig på Venedigs gator för Alexandersson. Så då Judith Wyder från Schweiz. Löpstarkast säger du, Anders, men ja, är löpstarkast i den här miljön? För i skog och berg, då är det väl ingen som ska slå Alexandersson löpmässigt? Jag tror att hon är bäst i den typen av terräng, Tove Alexandersson. Men överlägsen vet jag inte om hon är. Hon måste också få ihop det orienteringstekniska för att det ska lyckas för henne. Men hon är också skicklig över hela registret, så att säga, Tove Alexandersson. Och när vi kommer till skogsdistanserna så tror jag att vi ska hålla henne som favorit, åtminstone på långdistansen. Och då, Anders, då ska vi börja snacka herrar. För att hastigt och lustigt så fick vi här se en man sticka ut på sin bana. Jag tyckte det var Matti Kereni från Ungern som stack iväg där med start nummer 2. Ja, visst var det det. Vi är alltså inne på sprintfinalen för män. Och det tål att upprepas. Om de svenska damerna är framskjutna så har vi minst lika stora förhoppningar här på Jonas Leandersson som vann EM-guld i våras. Och på Jerker Lysell som tog silver bakom Leandersson i EM. Och den här lättlöpta miljön, något lättorienterat har vi sagt tidigare, ska ju kunna gynna en sån hetsporre som Lysell. Ja, jag tror mycket på Jerker Lysell, och jag tror framförallt väldigt mycket på Jonas Leandersson som är en mästerskapslöpare utav rang. Han häver sig jämt ett snäpp när det gäller mästerskap, och jag tror han kommer att göra det även i eftermiddag. Men han kommer att få stentufft motstånd, inte minst utav schweizarna, som jag tror det här kommer att passa väldigt bra också. Ja, vi ser ju här banan här ganska korta sträckor här ett tag, 11, 12, 13, 14. Mycket gränder och prång, lätt att komma fel också. Och så 20 kontroller till skillnad från damernas 18 då. Mm. Och en distans på 4,4 kilometer på det, om man tar det bästa alternativet. Ja, jag tyckte på damsidan så skilde det inte så mycket mellan. Det erbjuds en massa möjligheter, men det skilde inte så mycket. När vi tittade särskilt på sammanfattningen av Judith Wyders och Tove Alexanderssons lopp, så tog de väldigt många olika vägval. Men de strålade samman, så att säga, vid kontrollerna likväl. Det var där uppe då på dagbanan längst upp som det hände någonting, där plötsligt Wyder fick ett försprång. Vi ser startlistan här. Tidigare passerade förbi den schweiziska världsstjärnan Mattias Kuburs och bulgaren Kirill Nikolov som tog EM-silver för 2 år sedan. Men här ser vi då den bakre delen av listan där de stora namnen börjar komma. Bland annat Jerker Lysell här med nummer 140. Den svenska debutanten Martin Regborn. Daniel Hobman, schweizisk världsstjärna på alla distanser. Och vi såg också Jonas Leandersson som ska ut som näst sista startande. De tre kvalvinnarna här var alltså de tre sist startande. Daniel Hopman, Schweiz, Jonas Leandersson, Sverige och Yannick Michels från Belgien, en ny kille. Men här går ut några bra löpare tidigt som misslyckades, som inte lyckades helt ut i försöket. Bland annat här Øystein Kvål Østebø som har sprungit samtliga VM-sprintrar sedan 2004 och är den kanske mest rutinerade av alla löpare i den här finalen. Han har 2 fjärdeplatser hittills i VM. Sen har vi också 2 schweizare som tog det också lite försiktigt i försöken. Jag tänker på Martin Hobman och Mattias Kuburs, 2 väldigt duktiga schweizare som går ut med startnummer 11 och 18. Så att här kommer vi nog få riktmärken tidigare i loppet än vad vi fick under damtävlingen. Vi ser här röd linje på Kereni. Kan han verkligen gjort ett sånt där misstag?
Eller är det GPSen som ljuger för oss? Han har varit ute i höger kartkant. Ja, han sprang kanske förbi ett prång där och fick springa lite extra. Ja, det visar ju svårigheten med den här sporten också. För att i teorin är det förstås inga som helst problem att orientera höger och vänster på gator. Men när man är tvingad att göra det i en extrem fart, då kan det bli fel för vem som helst. Ja, här ser vi också att Österbö har sprungit in mycket på Bartkvist, vad heter han? Barkevicius. Barkevicius. Algirdas, ja. Barkevicius från Litauen. Man ser det på hans gröna svans där att Österbö har hunnit äta upp ganska mycket av den, och han springer ju helt fel där uppe. I vilket fall om man ska lita på GPSen. Ja, det kan man inte alltid göra. De erfarenheterna har vi ju, Anders, av sån här stadsmiljö med mycket gränder och murar, att det är inte alltid som stämmer. Först startande här, Thiago Romão från Portugal. Kommer förstås inte att höra till toppen i slutändan, men vi kan ändå säga att herrarna har ju en något större bredd på sin topp. Det finns fler som kan blanda sig i. Absolut är det så, och framförallt så kan vi förvänta oss att vissa tidigt i startfältet här kommer att bli bra riktmärken för det som kommer att hända i tävlingen. Jag tänker då på Öystein Kvål Österbö med redan startnummer 4 och de bägge schweizarna som jag nämnde. Vi ska väl också ha lite historik kring sprinten här. Svensk historik, det har varit Sveriges mest framgångsrika distans på 2000-talet vad det gäller orientering. Vi har flera världsmästare. Jimmy Birklin vann premiären 2001. Niklas Jonasson vann 2004 och så Emil Wingstedt som blev dubbelmästare 2005 och 2006. Så vi har alltså tre svenska världsmästare i den här disciplinen. Och på tal om världsmästare, Anders, samtidigt som vi ser Matti Kereny här från Ungern, så måste vi ändå nämna att den regerande världsmästaren, finländaren Mårten Boström, blev utslagen i kvalet här på förmiddagen. Ja, han förbannar alltså sig själv nu naturligtvis, för det här skulle ju passa att Mårten alldeles utmärkt. Mårten Boström som också sprang landskampen mot Sverige, finkampen på 10 000 meter, en mycket bra löpare, missar finalen. Stort bakslag för Finland som ändå har tre representanter här i finalen. Mårten som blir regerande världsmästare hade ju en friplats. Ja, vi får alltså se fler löpare här på här sidan. I damtävlingen så kom vi in på, vi började med att få se start nummer 16. Här får vi se fler från början. Fler kallar det för lite utfyllnadslöpare. Men vi får istället passa på att lära oss miljön och banan. Här har vi alltså Matti Kereny från Ungern på väg ner längs kajkanten här vid målet efter ungefär, inte ens halva banan, men varvar förbi här i alla fall. Man ser att han studerar inte kartan så noggrant, och han har tittat på kartan naturligtvis och försökt hitta någon nyckelsträcka. Man gör ju det där man kanske då redan på förväg kan läsa in det bästa vägvalet, men det fanns inga sådana nyckelsträckor på den här banan, utan det är många kortsträckor och vägvalen som man tar är ganska likvärdiga. Och det visade sig på dambanan att det skilde just inte så mycket just på vägvalen. Här har ju Öystein Kvål Österbö öppnat väldigt bra och tagit en ledning på 23 sekunder. Ja, din gamle kompis Anders, för du känner många av de här norska löparna eftersom du har varit förbundskapten. Ja, Öystein känner jag väldigt väl, och han startar alltså 2 minuter efter Matti Kereny. De två delar kollektivboende på Lidingö, känner varandra väl. Och sen en norrman som springer för Stockholmsklubben IFK Lidingö. Det är bra, han pinnar på bra just den där. Han vet att det gäller sekunder här nu och är som sagt en väldigt erfaren sprintlöpare. Har 2 fjärdeplatser i VM, en gång bara en halv sekund ifrån medalj. Men börjar tiden rinna ifrån honom rent åldersmässigt snart? Ja, han har gjort en bra säsong hittills, Öystein. Han var 8 på EM bland annat och tror jag ser sin chans här till en medalj, men då vet han också att då måste loppet lyckas till 100%. Det är full satsning här. Det är
Det är högsta puls från början. Ja, det är det. Ingenting annat. Ja, just, han skulle nog vilja haft lite backar, lite bökare på det sättet. När han nu tar en ny karta för andra delen av finalen. Sätter en riktid på honom där vid den varvningen på omkring 6.30. Och den som ska kunna matcha honom, den som står närmast på tur skulle jag vilja säga är startnummer 11, Martin Hovman. Som vi ser här, ja. Ja. Ja, den här schweizaren som alltså kom trea på EM tidigare i vår. Schweiz har ju alltid, på oavsett distans, har ju Schweiz väldigt, väldigt bra löpare och en väldigt stark trupp, vilket inte minst visades alldeles nyss i damtävlingen där vi fick se Judith Wyder som segrare för Tove Alexandersson. Här ser vi då hur Österbö från Norge har tagit en ledning tidigt mot de här tidigt startande löparna. Och så ner mot kajkanten och banans nionde kontroll av 20 där vi ser Österbö försvinna upp där i vänster övre bildkant. Är på väg mot ännu en tidig startande löpare, Milos Nikodym i Tjeckien. Springer för norska Christian Sand. Pålitlig första sträckslöpare i de större stafetterna som Timilakaven och Jukola, där han ju alltid gör bra ifrån sig. Men mycket tyder på att Øystein Kvål Österbø har gjort en väldigt snabb inledning. Det här är en duktig löpare och två minuter senare kommer ytterligare en duktig löpare, Tuomo Mäkelä från Finland. Också en duktig sprinter. Här hänger det tvätt på tork samtidigt som löparna kommer satsande mellan gränderna i Venedig. Det är onekligen en ovanlig orienteringssyn. Milos Nikodym tänker mindre på tvätten än på kartan. Och forsar vidare längs banan. Och här har vi Mäkelä. Väldigt kort bild på Mäkelä som du nämnde, Anders. Österbö har där 4 sekunder på italienaren Seppi. De har också startat bra, Andreas Seppi. Det är ju, kanske vi ska lägga till, att just på sprinten är det många fler nationer som egentligen blandar sig i på skaplig nivå än det på den mer traditionella skogs- och bergsorienteringen. Jo, men det är klart, i de flesta länder så har man inte den här allemansrätten som vi har i Sverige. Vi är ju otroligt gynnade som kan röra oss i skog och mark fritt utan tillstånd. Men i de flesta länder så behövs det ett skogstillstånd för att få komma ut i terrängen. Och däremot så har man då tillgång till byar och städer där man kan arrangera, och parker där man kan arrangera den här typen av orientering. Och det är ju jättebra att man får den möjligheten, för det är också en introduktion till skogsorienteringen. Men som sagt, därför ser vi också fler länder på hög nivå i sprintorienteringen. Därför det är någonting som man har praktiserat nu en 7, 8, 10 år i olika länder. Och vi kommer så småningom få se en spanjor som är väldigt duktig, och vi kommer att få se andra nationer här blanda sig i, kanske platser bland de 10 bästa. Intressant här att se finländaren Tuomo Mäkeläs enorma satsning med inga som helst tveksamheter, och han satsar verkligen in i gränderna. Ja. Och så ligger han 9 sekunder efter. Ja. Ja, jag tror han Mäkelä. Som sagt, Österbö har öppnat den här tävlingen väldigt bra. Man måste ändå säga att det är lite chansartat ibland det här med sprint, när man ser åskådare som kan gå i vägen i gränder och sånt. Men det är som det är, så det är en del av, det är en del av tävlingen i den här miljön. Jo, men det ingår. Det ingår i konceptet, så att säga. Och samtidigt vill man ju ha det så. Man vill ju uppträda inför publik, och jag tror inte gärna att uppskatta den här tävlingsformen.
Olika vägval till femte kontrollen på Mäkelä och Österbö. Vi ser att Österbö hela vägen här, ja, här omkring 10 sekunder framför Mäkelä. Det motsvarar alltså 10 sekunder längs med kajkanten här, cirka. Och det tål att upprepas, vi har en bra stund kvar till de stora namnen, men de är värda att vänta på. Tre svenskar alltså, Jerker Lysell, definitivt medalj, kanske guldkandidat. Debutanten Martin Regborn och Jonas Leandersson, definitivt också en medalj och guldkandidat. Och vi har alltså redan fått se svensk medalj i form av Tove Alexanderssons silver för bara en liten stund sedan. Nu kommer Martin här, det här ska ju bli riktigt intressant, ja, att se. Ja, här har vi då schweizaren Martin. Ja, han är också efter. Ja, 4 sekunder efter. Och där vet jag att du gillar Anders, du gillar ju Österbö. Känner du honom väl? Ja, jo, i och för sig. Jag tror att det skulle glädja honom och Norge oerhört om han fick en träff här. Men jag tror han får svårt att hålla hela distansen ut. Men det här är riktigt intressant eftersom Martin Hopman är en kille som väl kan blanda sig i en medaljstrid. Han var ju trea på VM och alldeles strax kommer en ny schweizare som kanske ännu farligare, nämligen Mattias Kuburz som är världsmästare sen, vad var det, 2011 va? Och som startar med startnummer 18. Och då, ja, får vi VM-guld 2012. 2012, precis. Så då får vi en riktig värdemätare på Österbös framfart här. Då ser vi hur att Österbö och Homa tog samma vägval till fjärde kontrollen, samma vägval även till femte. Men här springer, ja, Österbö bra. Ja, det gör Homa också. Ja, skiljer några sekunder där. Ja, det här är killar med hög löpkapacitet. Vi vet ju det att Jonas Leandersson säkert springer 10 000 meter på banan till exempel på neråt 29 minuter. Det gör även Mårten Boström som alltså tyvärr inte får vara med här i finalen. Scott Fraser som startar så småningom. Britten springer också på de tiderna. En annan som missar finalen var faktiskt Andrei Kramov, tidigare världsmästare på sprint. Också det är en väldigt duktig banlöpare med de här kapaciteterna på 10 000 meter. Så att det här är riktigt duktiga löpare. Mattias Kuburz inte minst här som vi snart får till start. Kuburz här alltså. Nummer 118 som tog VM-guld 2012 och var femma på sprinten i EM i Portugal tidigare under den här våren. Här har vi då Österbö. Nu börjar det närma sig målgång för norrmannen. Nu ska vi se hur han ser ut. Man har hållit ihop det här hela vägen. Flytta på glasskillar. Jo då. Där ja. Pinna på. Lämna plats för Norge. Pang, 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 pang. Ah. Oh. Har han tröttnat lite Österbö, eller? Det är trötta ben nu och det är inte så konstigt. Det är inte så konstigt. Man är ganska ovan vid att springa på det här underlaget. Det är inte heller asfalt utan det är ju betongartat och det är ganska tufft att springa på. Kommer sitta i benen några dagar det här. Men han tar ju en rejäl ledning och det är nästan så han når upp till Matti Kärnys 2 minuters startförsprång. Ja, Österbö är ju en kille med den klassen så han hör väl egentligen inte riktigt hemma så här tidigt i startlistan utan han gjorde lite för dåligt kval. Ja, det gjorde han. Men jag tror inte det är någon nackdel att starta tidigt. Det är ingen nackdel att starta tidigt i en sprint, vilket det kan vara däremot på en lång distans. Eller en medeldistans för den delen också. Där vill man gärna ha ett sent startnummer. Men även där har det förekommit att man har sprungit hem ett världsmästerskap med ett tidigt startnummer. Jag vet att Holger Hoth Johansen gjorde det i Danmark 2006 på medeldistansen. Undrar om inte han hade rent av startnummer 16 den gången när han blev världsmästare. Så att det går även på skogsdistansen att springa sig till en seger med tidigt startnummer. Det går definitivt att göra det i sprintlopp. Ja, Andrea Seppi här, han var ju jämn med Österbö tidigt i loppet, bara några sekunder bakom, men har tappat mera. Han har stumnat. Målgången här på den först startande på Thiago Romão från Portugal. Över 19 minuter på honom, men han kommer alldeles strax att få sällskap i målet av norrmannen Øystein Kvål Österbö. And the finish.
Där kom han, utan att vi fick se målgången, men vi får se tiden 16:18 i alla fall på Öystein. In i gränderna igen och ännu en portugis, Thiago Leal. Imponerande av ett land som Portugal faktiskt att få med flera löpare till final här. Ja, men Portugal är ett land där orienteringen har växt väldigt snabbt de sista 5-7 åren. Man har ju en årlig tävling där, vad heter det, Portugis Open Championships eller någonting sånt varje år som samlar tusentals med deltagande, och orienteringen har blivit populär i Portugal liksom den har blivit i Spanien. Ledaren Alessio Tenani vid den sjunde kontrollen. Där vi faktiskt har en ledning här på Nicolas Simonin från Irland. Som också bor i samma hus som Öystein Kvål Österby och Matti Kerni. Ja, det är en liten orienteringsvärld där många löpare från olika nationer dras mot nordiska klubbar i Skandinavien för att få bästa möjliga skogsmiljö att träna och tävla i. Jaha, men då vet vi det, att Nicolas Simonin ligger bra till där och till och med är före Österbö vid sjunde kontrollen. Det, ja, det var överraskande att Nick skulle öppna så pass bra. Det var det verkligen. Men här har vi såg plötsligt en annan skylt och såg vi Bobach i topp. Bild däremot har vi väl inte fått se på Sören Bobach, va? Dansken. Nej, och vi väntar på bild på Mattias Kuburts också. Jag är jättespänd på att se han. Här kommer väl Mattias. Nej, det är Sören som kommer. Här kommer Sören Bobach. Löpstark dansk. Och det går... Här går det nog väldigt fort, Anders. Det gör det. För att gör det. Han har varit ute i enbart 5:30 när han kommer ner mot kajkanten här. Och då vet jag att... Borta vid kontrollen efteråt den, så hade alltså både Öystein Kvål Österbö och flera löpare i topp har haft ungefär 6:30. Nu ska vi se, ja. 4:47 går han in på, ja. Det var väldigt. Det var Bobach det, ja. Och här kommer Mattias Kuburts. På en tid av 4:53. Kubur som alltså är en världsstjärna, det ska vi ha klart för oss. En världsstjärna med något tidigt startnummer och alltså 5-6 sekunder nu efter dansken Sören Bobach. Har Bobach startat helt galet? Ja, det har han gjort. Det har han verkligen gjort, för att Mattias Kubur håller i alla fall jag för en mycket trolig medaljör i den här sprinttävlingen. Han håller den klassen definitivt. Trots sitt tidiga startnummer så tror jag att han kan vara med här och springa om medaljerna. Tuomo Mäkelä från Finland såg ju väldigt pigg ut för en stund sedan. Det gör han inte nu. För här kommer han inte att vara för Öystein Kvål Österbö, inte. Jag har sagt, det här underlaget är väldigt dödande också. Man springer sig lätt stum på den här betongen. Det är jättetufft underlag att springa på. Någonting som man verkligen ska försöka undvika om man nu är motionär. Lätt att bli skadad. Ja. Han har hållit ihop det bra ändå, Tuomo Mäkelä. Ja, men då är vi klart spända här på ett par namn relativt tidigt startande. Här har vi då ledaren Österbö i mål. Kommer du få sitta en stund till där som ledare, men vi är lite spända på Nick Simonin, men inte minst då Sören Bobach från Danmark och Mattias Kuburts från Schweiz. Och fortfarande är ganska långt kvar till svenskarna i slutet av startlistan. Nu ska vi se hur Martin har hållit på slutet. Har sprungit i kapp Julian Dent, Australien, med en minut. Vilket ju är ett gott tecken för Martin Hobman. Bra fart. Ja, stämplar här alltså vid banans 17:e kontroll, men nedräkningen går mot den 18:e. Ja, här går det absolut fort. Skulle nog gissa på att det här är en ledartid. Ja. För han kommer inte att ta 40 sekunder på sig härifrån till kontrollen, inte. Nu kommer Mattias Kuburts på den här sidan. Ja, på väg ut. På väg mot... kan det vara? Kan det vara banans 9:e kontroll? Just det.
Martin Hoban, det syns ju här att han är piggare så här sent under loppet jämfört med vad Österbö och ja, Mäkele ingen, har varit. Det är ingen stor ledning, men det blir en ledning. Ja, men ser lite mer avslappnad ut ändå, gör han inte det? Jo, det gör han. Och ändå tycker vi oss kunna se när vi ser de här 7,7 sekundernas skillnad. Men, någonstans ska ju skillnaden uppstå. Där höll han på att kollidera med en handväska på vägen. Vi släpper i mål Letten, Davis Dislers. Och vi har även Mäkele i mål, men Mäkele till slut 27 sekunder efter Österbö. Ja, han gjorde väl kanske det misstaget då som Lena Eliasson gjorde, för Lena Eliasson tappade ungefär lika mycket som Mäkele gjorde på sluttampen, ett 20-tal sekunder. Det går i alla fall relativt fort för österrikaren Robert Merl som var väldigt bra som junior för ett par år sedan. Han har väl haft svårare att akklimatisera sig bland de riktigt stora pojkarna senare här i karriären. Jo, men han har ja. Gjort en väldigt massa bra lopp under året och under fjolåret och är bra både i skogen och på gatorna. 2,5 sekund bakom Martin Hoban. Med 2 kontroller samt en målspurt kvar för österrikaren Robert Merl. Här har vi Hoban. Det blir en liten ledning men inte så stor. Ja, in som ledare i alla fall på 16:10,7. Då kanske vi ska nämna det att det finns ju en större favorit från Schweiz som också heter Hoban och det är Daniel Hoban alldeles i slutet av den här startlistan. Absolut, Daniel som har ett imponerande mästerskapsfacit också i sprint. Han är ju lika duktig i skogsorienteringen. Daniel blev världsmästare 2011 och han har ytterligare 4 medaljer på distansen från VM-sammanhang. Väldigt fint väder kan vi konstatera. Vi ser Venedig här. Solen skiner, klarblå himmel. Har det någon betydelse tror du för löparnas ork att det inte är direkt någon skugga som kommer in i gränderna då? Jag tror att det är väldigt behagligt för löparna det här vädret. Det är ingenting de ska kunna klaga på. Ännu en norrman, Gaute Hallandstiver. Har öppnat ganska bra. Merl i mål med en vild spurt som nästan räcker men inte riktigt. Men de här killarna som är i mål på drygt 16 minuter, vi ska väl ändå misstänka att i slutändan så får de stryk med en minut? Nej, en minut tror jag inte de får stryk med, men jag tror de får stryk, det tror jag, men inte med en minut. 30-40 sekunder? Ja, det vet jag 17. Jag menar Martin Hoban och Robert Merl, det är jättebra löpare som har meriter från mästerskapssammanhang. Som sagt, Martin Hoban, han var 3:a på EM. Jag tror inte han har gjort några stora fel i det här loppet. Du antyder att det är många löpare som kan slåss om rätt så täta sekunder här ja, i slutändan. Ja, det tror jag. Det tror jag absolut. Det ska bli väldigt intressant att se vad Søren Bobak har hittat på här, om han verkligen har hållit det här höga tempot. Och det ska bli lika intressant att se Mattias Kubords som startar en minut efter Søren Bobak, om han kan dra ifrån med sin kända löpstyrka eller om det är så att Hoban, Martin och Robert Merl har hållit ett medaljtempo. Nick Simonin här, den svensk baserade irländaren, har alltså inte hållit farten som han satte upp från början. Nej, jag tycker det är många som har visat upp samma tendens att man har öppnat hårt men sen har, jag tror att det är det här underlaget som bankar musten ur bena på många och det som sagt ska bli intressant att se hur Søren Bobak har klarat det. Om han orkar hålla samma höga tempo även under avslutningen. Fick en bild på ukrainaren Ruslan Glibov där. Och fortfarande vid den 7:e kontrollen, alltså ledning för dansken Søren Bobak. Som kommer här. Och då ska vi se vad han har hållit för fart. Måste alltså väja för tanter och farbröder här. Ska vi matcha honom mot Martin Hoban här då? Fort går det upp över bron.
Och vad kan vi gissa på från bron här? Det handlar om en 35 sekunder till kontrollen. 40 sekunder 45, 40, ungefär, ja. Här har vi matchningen. 14.36. Ja. Du, det här går väldigt, väldigt fort, Anders. Det går bra det här. Søren Bobach. Ja, danskarna är ju bra på att springa traditionellt, det vet vi. Ja, både danska, framförallt danska damerna har ju gjort enorma framsteg under senare 3-4 åren. Och även herrarna är riktigt på gång med Søren Bobach i spetsen. Även Tue Lassen som startar senare här är riktigt, riktigt bra. Oj, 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 oj. Det är en helt galet bra tid. Det här är riktigt bra alltså. 14.02,9 och en jätteledning för Søren Bobach. Då ska vi veta det att minuten bakom honom startade då alltså Mattias Kuburs. Här kommer han. Men han kommer ju inte att nå fram. Nej, han kommer absolut inte nå fram. Utan dansk dynamit så här tidigt i loppet. Det där tror jag faktiskt kommer att kunna räcka jättelångt. Søren Bobach, om han håller hela vägen in. Han har ju 2 minuter kvar att springa ungefär. Ja, och Kuburs här, han kommer att vara 15 sekunder efter kanske? Ja, det kommer han definitivt att vara. Han kommer väl att matcha Martin Hovman ungefär som gick in på 16.10. Ja, något bättre kommer han vara. Men han kommer inte nå fram till Søren Bobach. Nej. Då ska vi väl bara få bilden här på Mattias Kuburs, hur långt efter han är. Och sen förhoppningsvis en målbild då på Boba, om jag får föregå producenten något här. Ja, jag sa 15 sekunder efter, det blev 16,6. Dansken Søren Bobach alltså. Här har vi honom. Oj, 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 oj. Hur det här går till, han hoppar över en kontroll. Ja, 15.37,2, han har inte hoppat över en kontroll, han satte tummen upp. Riktigt bra, alltså de har ju kört någonting som de kallar för den danska modellen nu under 5 år som har gett utslag i första hand. På, här har vi inte Tue Lassen som kommer, jo också han öppnar ju jättebra. Det är alltså, samma tid i princip, ja, efter 1,3 kilometer. Ja, tidigare var det jäntorna och tjejerna som har visat framfötterna under senare år och nu kommer också killarna. De har jobbat ganska mycket efter den schweiziska modellen att man alltså har samlat de bästa löparna på en plats där man tränar tillsammans, man bor tillsammans, man är på täta träningsläger och man skapar konkurrens i träningssituationen dag efter dag och det är uppenbart att det ger utslag. Danmark som alltså hade en gyllene herrgeneration för en 15 år sedan, om inte mer, med världsmästare som Allan Mogensen och andra topplöpare som Chris Terkelsen och Karsten Jørgensen som ju även vann EM i terränglöpning. Nu har vi. Här har vi Kuburs i mål och han är rejält distanserad av Søren Bobach. Ja, du Jonas Leandersson och Jerker Lysell, ni står nu och tittar på det som händer i målgång och ser att Søren Bobach har slått de bägge schweiziska favoriterna med en ganska betryggande tidsmarginal. Det gäller att pinna på här från början om man ska ha en chans för Søren Bobachs tid, den är riktigt bra. En stor ledning för Søren Bobach och schweizaren här Mattias Kuburs, visserligen tvåa men långt efter. Och Tue Lassen. Här sitter en annan schweizare men det är inte han som leder utan alltså en riktigt bra dansk öppning här med Søren Bobach, klar ledare i mål. Frågan om någon löpare kommer att gå under 15 minuter idag. Knappast troligt va? Nej, det är knappast troligt. Och när startar då svenskarna, Anders? Vi har ju släppt ut ungefär... vi har ju sett löpare som Tue Lassen med startnummer 128 ute. Så att
Det är ju drygt 130 löpare ut och springer här nu, och svenskarna startar med startnummer 140, 142, 144. Så att inom 10 minuter, en kvart, så kommer vi ha full blågul action också. Ja, Jerker Lusell om 5 minuter till start. Här har vi Murray Strain, han är en duktig britt. Han var VM-9 i fjol. Här kommer han in i gränderna. Och ligger 3,8 sekunder efter danskarna. Ja, Lassen, Bobak, Strain, alltså de tre första. Inte Kubords Hobman bland dem. Det är lite överraskande faktiskt. Det antyder att det finns nya löpare här som har tränat bra. Ja. Nej, konkurrensen hårdnar ju allt mer inom orienteringen, inte minst då vad det gäller sprintdistansen där, som vi var inne på tidigare. Det är väldigt många nationer som har möjlighet på ett annat sätt än vad man har att få tillgång till gator och torg och träna på, än i skogsterräng där det som sagt ofta krävs tillstånd för att vistas i många, många länder. Det är väl också därför som väldigt många av orienterarna söker sig till Norden, till Sverige, Norge, Finland, för att kunna få tillgång till skog för att dagligen kunna träna framförallt orienteringstekniken. Nu är vi på startnummer 137, och då är det bara 3 minuter kvar tills vi äntligen får en svensk till start, nämligen en av dagens stora favoriter, Jerker Lusell. Samtidigt som vi får se finländaren Antti Antonen här, men han är ju långt efter och kommer dessutom in, tror vi, lite grann från fel håll och måste kolla kartan där, vilket inte många har gjort. Han har gjort ett riktigt misstag. Det här är väl, som jag tidigare trott, en typisk skogsorienterare. Antti Antonen springer första sträckan för finska Vaja Koskenterre i de stora stafetterna och pålitligheten själv i de sammanhangen. Men här har han gjort något riktigt dåligt inledningsvis. Gauta Hallandsteiber då? Också tappat han massa långt tid. Efter, ja. Nej, det känns nu som lite stiltje, Anders, i väntan på de stora kanonerna bland de 10 sist startande. Och de ska helt enkelt in för att försöka hota danskarna här som har imponerat. Ja. Framförallt dansken i mål då, som är Søren Bobak i ledningen. Vi har en intressant start som väl alldeles strax ska vara uppe vid den första kontrollen, och det är Gleb Tichonov, en ung rysk juniorvärldsmästare från 2012. Gjorde ett väldigt bra kval. Möjligt att det är en löpare med raska ben. Startnummer 135 alltså. Där har vi Jan Prochaska, trea i ett av de tre kvalheaten på förmiddagen här. Och då är Jerker Lusells start i årets VM i sprintorientering i Venedig bara en minut bort. Jag hoppas vi får se Jerkers start. Han är ju den som visar allra störst aggressivitet, kan man väl säga, i startögonblicket. Han sprintar verkligen iväg så att gruset där kommer ryka. Den där aggressiviteten har väl inte alltid gagnat honom som sprintlöpare? Eller? Nej, han kan göra en del dumma misstag eftersom han ofta blir kanske lite för ivrig. Men om det håller för honom så kommer han definitivt vara med här och fightas med danskarna, vilket låter lite konstigt att säga. Trodde jag skulle få säga fightas med de schweiziska löparna, men som sagt, det är Danmark här som har övertygat hittills. Ja, norrmannen Gaut Hallandsteiber ser inte alls glad ut, skakar på huvudet, har väl de förmodligen gjort något misstag också som han inte är så nöjd med, eller är han bara missnöjd med kroppen och benen? Ja, frågan är. Lusell såg vi där nu. Kort resultatskylt på att han var tvåa i EM tidigare i våras, alltså efter lagkamraten Jonas Leandersson. Här går det undan för snabblöparen Jerker Lusell från Rens BK Bollnäs, som han har förblivit trogen år efter år. Ja, Rens BK som har samlat på sig ett väldigt bra manskap.
Det är främst på herrsidan man mobiliserar och hävdar sig hyfsat bra i de stora stafettsammanhangen. Ja, är det här möjligen... Just det, ryssen som du pratade om, Tichonov. Nej. 37 sekunder efter Lassen. Och det håller inte alls att vara 37 sekunder efter så här tidigt i loppet. Nej, Tue Lassens tid. Inte omöjligt att det kan åtminstone vara en, om inte medaljtid, så nära. Du menar Bobaks? Ja, Bobak förstås. Ja. Bobak menar jag. Sören Bobak. Nu har vi Tue på gång här. Ja, här har vi de matchade. Men det är ju Bobak som jag ska nämna som ledare och Lassen på väg mot mål. Hur som helst, två danskar som har sprungit väldigt bra. Men Lassen här har väl kroknat lite grann, va? Dock inte mycket. Inte mycket. Han kan nog matcha faktiskt Mattias Kuburs tid. Ja, det måste han kunna göra. Definitivt. Ja, det blir nog på håret det. Kuburs avslutade väldigt bra också. Men är det helt enkelt så att det försprång som Sören Bobak här från Danmark har, det är helt enkelt löpningen som ligger bakom? Ja, men visst är det det. Visst är det det. De bilder vi har sett här och ja, allting tyder ju på att det är väldigt mycket löpning. Och de orienteringsproblem som vi har sett, de är inte allt för tekniskt krävande heller. Utan, och de vägval också som man tar, de verkar ganska likvärdiga. Ja, det här är bra. Det är fem jättebra. Sekunder, Anders. Det är till och med så att om han skulle ha en riktig superspurt här så kan han hota Bobak. Men jag tycker ändå Bobak såg pigg ut hela vägen. Ja, men jag tycker Tue ser bättre ut faktiskt. Det är fullt möjligt att han ska kunna hota Sören. Fullt möjligt. Fem sekunder på två minuters löpning. Det är inte särskilt mycket om nu Tue har riktigt pigga ben. Ja, han är nöjd, Tue Lassen. Nej, Sören Bobak, nu har jag svårt att skilja på dem om och om igen. Ja. Tranchant, duktiga fransmannen, han ska vi också se upp med. Ja, han tog alltså VM-brons i den här disciplinen för 4 år sedan. Vi fortsätter att följa Tranchant samtidigt som Tue Lassen är på väg mot mål. Och det är ju framförallt där vi har den stora spänningen just nu. Tranchant alltså här ute vid kontroll 7 redan... 11 sekunder efter drygt. Jag vet inte jag, men jag tror nog att det är för mycket för att han ska kunna blanda sig i redan efter alltså 1 kilometer 10 sekunder efter. Här har vi en av de stora i dagens orientering, Daniel Hopman, som alltså har tagit 13 VM-medaljer genom årens lopp och även vunnit ett sprintguld 2009. Men nu koncentrerar vi oss på striden här. Tue Lassen nästan, men inte riktigt. Väl. Nej. En väldigt, väldigt stark insats. 15.41,4, då är han 4 sekunder drygt efter. Alltså dubbel danskt i topp. Tue Lassen här, av med skorna. Och snart får han sätta sig bredvid sin ännu nöjdare lagkamrat. Nu ska vi matcha här. Hur går det för dansken mot svensken? Dansken Bobak, som alltså redan är i mål, matchas mot Jerker Lysell, en av de stora favoriterna. Och Lysell verkar springa fort, Anders. Han springer fort, det vet vi att han gör. Vi bara håller tummarna nu för att inte Jerker Lysell ska göra något dumt, utan att han kan hålla koncentrationen uppe. Här kommer han. Det är en rejäl satsning. Det är alltså inte där nedräkningen ja, men det är bra. Stannar. Det är bra, det är jättebra, Jerker. Ja, ändå lite efter här. Ja, men det är några sekunder bara. Vi ser. Det får inte bli fler, för att det här är... Jaha, det är 3,6. Det stämde inte riktigt med klockan som rullade. Men 3,6 sekunder efter. Det är en bra öppning av Jerker det här. Och nu, Jonas...
kanske ändå dagens huvudfavorit. EM-guldet tidigare i vår här och en stor kvalseger med 10 sekunders marginal i sitt heat på förmiddagen idag. Ja, och som sagt, det här är en kille som klarar de stora mästerskapen. Han lyfter sig ett snäpp så fort det är ett VM eller ett EM. Och även om nu de danska löparna Tore Lassen och Søren Bobak har imponerat, och även fast det är tidigt i tävlingen ska vi väl säga, vi har inte sett hur Daniel Hubman till exempel har öppnat, vi har inte sett hur Christian Jones, den duktiga britten, har öppnat, men jag vill nog säga att Jonas Leandersson, han får verkligen räknas som favorit i det här loppet. Murray Strain här har tappat lite grann. Ja, han har en enorm form. Mm. Du nämnde, här kommer ju Lysell, du nämnde Leanderssons mästerskapskontinuitet. Jerker springer bra. Nu är det väl ingen riktig mellantida på kontrollen efter bron här nere vid varvningen. Men fort går det för Lysell. Ja, det är bara faran alltså med det här underlaget. Det är ju gatstenar och det är betong, och en sån kille som Jerker, liksom övriga löpare, man vet ju inte hur man reagerar efter kanske 7-8 minuters löpning av att ha sprungit på det här underlaget. För det är trots allt ett ganska ovant underlag även för sprintlöpare som är vana att springa på hårt underlag. Men det brukar vara lite omväxlande med någon parkbit, det brukar vara lite asfalt och inte bara gatsten och betong som det är här. Där såg vi då den sist startande också, får vi lägga till, belgaren Yannick Michel som vann ett av kvalheaten här på förmiddagen. Då är alla löpare ute och här sitter de tre i topp med två danskar, Søren Bobak, Tue Lassen, som leder, och Bobak har varit i ledningen länge nu. Jaha, och det ska mycket till för att matcha hans tid på 15.37 tror jag. Eftersom killen till höger där, till exempel Mattias Kubords, tillhörde de riktigt stora favoriterna men har blivit frånsprungen utav Bobak med 15 sekunder. Och det är ganska mycket på en sprintbana. Ja, det blir avgörande här nu. Vi såg till att börja med Lysell hur han håller ihop under mittdelen av banan här nu. Han var ju ett par sekunder drygt drygt 3 sekunder efter Bobak här, efter 7 kontroller. Ja. Och nu ska vi se hur Daniel Hobman har inlett. Förmodligen bra, ja då. Ska vi se här. Han tar den vägen. Kommer in till och med som ledare. Ja. Ja, du. Här blir det tufft alltså. För Daniel Hobman, han har gjort det här förr. Här kan vi se hur de matchar. Daniel Hobman mot den tredje kontrollen mot Bobak. Där Hobman alltså går upp och vänder norröver. Han har sån härlig löpning tycker jag, Martin Hobman. Han vilar på steget samtidigt som det är väldigt vägvinnande och springer, höll jag på att säga, som en löpare ska springa. Här kommer han, Daniel Hobman. Martin Hobman alltså redan i mål. Och den stora stjärnan Daniel Hobman här som alltså vunnit 2 VM-guld på långdistans, som slet av hälsenan för ett par år sedan och är tillbaka i toppen. Ja, Jonas är lite efter. Är han det? Ja. Inte mycket, men... Ja, du. Här kommer Leandersson. Ungefär som Lysell då. Ja, kan han ta det här? Kan svenskarna ta igen det här? Ja, 5 sekunder. Det är ju inte omöjligt, men du ska veta. Daniel Hobman, när han har fått en pangstart och är inne i rytmen... Ja, det är just det. Alltså, 5 sekunder är ju inte särskilt mycket, men när det gäller avståndet upp till just Daniel Hobman, då blir man lite skraj faktiskt. För den här öppningen från Hobmans sida, den blir svår att tas med, tror jag. Och vi har alltså redan tidigare i eftermiddag fått se ett schweiziskt guld där Judith Wüder tog VM-guldet på damsidan före Tove Alexandersson från Sverige. Jag ser en matchning mellan Søren Bobak och belgaren Michels. Och Michels här, det är ju en överraskning för den här killen. Han springer förbi ingången. Springer förbi ingången till det där prånget. Ja, lite längre väg där, va? Mm. Det här är en kille som också har visat bra löpform på slutet. Han har precis gjort ett banlopp på 3000 meter på just över 8 minuter. 8.05 tror jag det var. Och han gjorde ett väldigt bra kval. Men vad där sprang han in i fel gränd. Han gjorde ett jättemisstag här.
Och det där misstaget tror jag inte han har råd med, nej, trots sin löpform. Han var ju med ganska bra här innan, men nu är det ju att ligga 20 sekunder efter här, det kommer ju inte funka. Nej, men det är det där som kan hända. Och vi såg hur Jonas Leandersson var väldigt, väldigt nogsam där att springa in i rätt prång, vilket han också gjorde. Men det tog lite tid att konstatera att det är här jag ska in, vilket inte Michels gjorde, utan sprang förbi och det kostade honom en 15 sekunder. Och de 15 sekunderna kan faktiskt vara helt avgörande. Och här har vi alltså, som vi ser, svenska på medaljjakt. Leandersson och Lysell utanför medaljplats, precis som fyra och femma efter, ja, tidigt under banan, men det blir en jakt nu. Ja, det blir det också. En väldigt bra start på Martin Regmor, ska vi säga, som var i kontakt med Jerker Lysell. Här ser vi Michels. Stämplar vi sexan. Går in. Fel prång och får vända. Ja, så snabbt kan det ske. Man missar en gränd på 15 meters löpning. Ja. Nu vet han förstås om att det här är tufft. Frågan är om man kan springa in det här. Han är ju känd som en av dem som har den allra bästa löpningen i gänget här. Kartan slängde han tidigt, för den ville han ta med sig till kartbytet där borta. Den fick en åskådare ta. Ny karta efter knappt halva banan och vidare över en av Venedigbroarna. Vem kommer då här? Wojtek Kral, tjeck som är för långt efter. Kan vi konstatera. Vi väntar helt enkelt på tre svenskar. Ja, vi väntar i första hand nu på Jerker Lysell, eftersom Frédéric Tranchant verkade ha sprungit lite knackigt inledningsvis, liksom Jan Prochaska på Tjeckien. Och sen är det Jerker Lysell som står på tur att komma. Och sen ska det också bli jätteintressant att se Martin Regmor, hur han har fortsatt loppet. Han öppnade ju som sagt bra i kontakt med Jerker Lysell. Ja, det är mycket, mycket imponerande, Anders, av den vi har som ledare här. Dansken Søren Bobach med tidigt startnummer har ju nu suttit i mål i snart 20 minuter. Frédéric Tranchant, men också han för långt efter. Inte tu tal om det. Vet inte om han har gjort något misstag längs vägen, fransmannen. Han tappar ju redan till den första passeringen tid. Och sen har han fortsatt tappa lite grann, om än inte så mycket. Där var det Wojtek Kral som letade efter rätt ingång. Nu ska vi se livesynk här, hur de har skött sig till 12:e kontrollen. Som att de hade startat samtidigt alltså. Bobach, Hopman, Leandersson. Ja, gick inte att utröna så mycket av den där, utom att de låg ganska nära varandra, eller hur? Ja. Jerker Lysell nu. Nu är det spännande. Ja, för nu börjar det dra ihop sig här. Och då vet vi att vid den 16:e kontrollen dit Lysell är på väg, där hade alltså Bobach 14.02,9. Det kommer inte Lysell att klara. Nej, det kommer han inte göra. Han kommer att ligga i nivå med Mattias Kubortz ungefär. Och gör ett bra lopp, men dansk dynamit verkar han inte rå på. Lysell har ju än så länge alltid, eller i flera år, varit något av en favorit, men inte lyckats i VM. Nej, han var tvåa på EM i april och är en av världens bästa sprintrar. Men, och han gör ett väldigt, väldigt bra lopp. Men inte riktigt tillräckligt för att kunna matcha de bägge danskarna. Han ligger ju ändå trea här nu. Det är ju medaljkänning. Beroende Absolut. På vad som sker bland det är fåtal löpare. Fem löpare som startar efter Lysell. Har det hänt någonting där ute? Det har hänt något med Hopman. Väl, eller har han redan varit? Nej. Ja, du. Vi ska inte lita riktigt på den här grafiken, därför att det är svårt för GPSen att vara riktigt noggrann i den här täta bebyggelsen. Ibland blir det helt fel. Hopman där i grön linje har ju definitivt inte sprungit över ett hus till exempel. Det här är en svårighet med
sprintorientering där det är mycket, mycket lättare att följa grafik sen under skogsdistanserna. Ja, där är den exakt. För det här är ju nästan parodiskt, måste vi säga. Men jag tycker, om man ska försöka tyda det här i alla fall, att Leandersson springer bra. Ja, har förmodligen en ganska bra utveckling. Ja. Ja. Här kommer Lysell då. Men kommer inte att klara av att ta ledningen, för att tiden mot Sören Boback, den går ut nu när Lysell befinner sig på upploppet. Den går ut där. Och då kommer även tiden mot Tue Lassen att gå ut, och vi kommer att få in Jerker Lysell på en tredje plats. Visst får vi det? I den 15.48,0, och då är det bara, Anders, att konstatera att Lysell ligger trea. Men kommer han att klara det? Kommer han att hålla sig på medaljposition? Här kommer Daniel Hopman. Här går det fort, Anders. Här går det fort, här går det jättefort. Och frågan är om vi inte nu får in Daniel Hopman före de bägge danskarna. Han har, ja, det blir tufft, det blir jättetufft. 45 sekunder på sig till mätningen vid den 16:e kontrollen. För kontroll 18 som står där på grafiken, det är alltså i mål. Nej, det är inte i mål. Det är kontroll 18. Jag är inne på dambanan, Anders. Jaha. För att då var det här som var 16 i kontrollen. Naturligtvis är det här kontroll 18 som vad det tar bra för man är på väg mot. Han har 20 sekunder på sig. Knappt nu. Jo, det tar han. Han tar det. Han ser sliten ut, men det biter så bra. Det biter så bra i löpningen för honom. Även om han är jättetrött nu så kommer han att hålla det här. Det är jag ganska övertygad om. Ledning på nästan 9 sekunder för Daniel Hopman. Ja, han är ju grym. Det måste man ju säga. Har alltså 13 VM-medaljer. Här matchar vi Hopman. Där såg vi just Hopman vid den 18:e kontrollen. Men där går han ut vänster. Kan vi undra hur det funkar. Och här kommer Leandersson. Nu är det spännande. Ja, men det här kommer väl inte att hålla alls, Anders. Nej. Inte en chans. Han har gjort någonting. Ja. Han ser ganska plågad ut också. Utan, ja, vi kan nog räkna bort Leandersson som medaljman idag. Och vi kan av allt att döma räkna bort även Jerker Lysell, för han ligger trea men kommer med 95% sannolikhet att bli passerad av Daniel Hopman. Jaha, så kan det gå. Ja, han ser trött ut, ser du det? Han ser jättetrött ut, och det skulle vara intressant att höra hur han har reagerat på det här underlaget, Jonas. Tror han har sprungit all spänst ur bena. Kanske redan i kvalet? Kanske redan i kvalet, ja, för det ska vi verkligen komma ihåg, att det här är en tuff övning att ha först ett 5000 meters lopp i princip på förmiddagen och så 5 timmar senare ett nytt 5000 meters lopp. Ja, här ligger han alltså... Ja, 4 sekunder bakom Lysell. Ja. De är ganska jämna ändå, svenskarna, men vi släpper i mål Hopman. Kommer han ta det här? Nej. Han tar det inte. Vi trodde att han hade avgjort, men det är fortfarande Sören Boback. 2 sekunders marginal. Det är någonting på slutet som kan förvirra löparna. Det hände Lena Eliasson. Vem var det mer? Det var någon ytterligare löpare som förlorade 20 sekunder in mot mål. Och även alltså Daniel Hopman har förlorat 10 sekunder drygt in mot mål. Den sista minutens löpning. Där är det alltså danskar på medaljplats som kramar om varandra med Sören Boback. Det är klart. Ja, visst. Han vinner VM. Daniel Hopman har gjort något litet misstag som kostade ett par sekunder på slutet. Eller kroknat. Vad tror du? Han har inte kroknat, absolut inte. Hans löpning var högsta klass ända in. Va? Det var inte det, utan det var någonting han har gjort på slutet. Maja Alm framme och gratulerar. Maja Alm som också tog medalj. Trea i damklassen. Och nu alltså hälften av medaljskörden blir dansk i sprinten. På dam och herr utdelas 6 medaljer, varav 3 till Danmark. För vi har även Tue Lassen på medaljplats när Jonas Leandersson spurtar mot mål. Och han är drygt 20 sekunder efter. I mål som sexa.
Ja, det var lite överraskande, Anders. Vi hade ju trott att det skulle kunna bli fler svenska medaljer här, men det blev alltså danska. Ja, när det ska bli riktigt intressant att höra vad Jonas har att säga om det här loppet. För att han var uppenbarligen i väldigt god form och så vitt vi har kunnat se har han inte gjort några stora tekniska misstag. Det är möjligt att det är det trots allt som har gjort att han inte är på medaljplats, vilket vi verkligen hade hoppats och trott på eftersom Jonas har visat sån oerhört fin form under sista veckorna. Nu ser vi det som avgjorde här då. Det är högervägval till 19 i kontrollen för Bobach, medan Hopmans vänstervägval helt enkelt inte var bra nog. Nej, så var det. Ja, och det är så att de allra flesta har ju gått höger där ner mot bron och strandkanten, medan Hopman gick ut vänster. Där har vi det vägvalet som fällde avgörandet. Det är 10-15 sekunders skillnad på de två vägvalen, det är alldeles uppenbart. Minst 10. Var har vi dem? Sören Bobach, Tue Lassen, etta och trea med Daniel Hopman från Schweiz däremellan som silvermedaljör, och där kommer Hopman. Schweizarna, eller svenskarna alltså, här. Fyra Lysell, sexa Leandersson strax utanför medaljerna. Lysell alltså 6 sekunder från medalj. 6 dyrbara sekunder. Ja, igen. Sämsta möjliga placering brukar man säga om fjärdeplatsen. Ja. Och vi lämnar alltså den här första VM-dagen i orientering med en svensk medalj. Och det är Tove Alexandersson som silvermedaljör på damsidan. Ja, och därmed så behåller vi i alla fall sviten av att vi varje VM i sprint har tagit minst en medalj. Men jag vill nog påstå att det här var den största knallen i sprinthistorien, att Sören Bobach går och vinner. Det är ungefär i nivå med Helly Elstons vinst 2006 i Danmark. För vem hade tippat Sören Bobach annat än danskarna själva? Och det här tycker jag är en väldigt intressant utveckling nu inom orienteringen. Danskarnas frammarsch, både på dam- och herrsidan. Den modell man har arbetat efter i Danmark under de 5-6 senaste åren, den börjar bära frukt. Och jag vet det, att man i Skåne också har börjat titta på den danska modellen för att göra en skånsk modell identisk med den danska för att höja nivån på skånsk orientering och kanske även på svensk orientering. Därför att det är alldeles uppenbart att det danskarna har gjort, det har varit väldigt framgångsrikt. Ja, vi har ju inte minst på klubblagsnivå eftersom de har samlat sig många på samma ställe. Det är ju det. Okopan från Århus har ju dominerat stort, framförallt på damsidan. Framförallt på damsidan, och man har tagit initiativ för att man ska träffas, ligga ofta samman på läger och även i vardagsmiljön göra träningar ihop för att skapa den konkurrens som är nödvändig för att man ska nå de här framgångarna. Här får vi då se sprintorientering på världsnivå. Jag behöver väl inte förklara allt. Vi kan bara se att Daniel Hopman är den röde. Han kom tvåa och dansken Bobach, segraren, har blå linje. Titta och njut kan man säga då. Ja, men man kan titta och se i alla fall att, om vi kommer ihåg hur damerna sprang, att man har tagit väldigt mycket olika vägval, att de vägvalen ofta har varit ganska likvärdiga, men banan i sig har erbjudit många möjligheter. Den har tvingat löparna till många val, många beslut, och det beslutet som föll ett avgörande, det var ju det till sista kontrollen, eller var det näst sista, mellan Sören Bobach och Daniel Hopman, där Hopman valde vänstra vägen, Bobach den högra. Bobach vann på det vägvalet ungefär 10-15 sekunder, vilket var avgörande för guldstriden. Ja, vi kommer alldeles strax dit. Vi ser hela vägen. 16 kontrollen, 17 att Daniel Hopman har kopplat ett guldgrepp, tror vi, längs med vattnet här. Men här tar fel vägval, det vänstra, till den 19 kontrollen. Och världsmästare Sören Bobach från Danmark. Här har vi honom, nej tänkte jag säga, här har vi Tue Lassen. Danskt var det, Tue Lassen som tog bronsmedalj i dagens VM-sprint i Venedig. Tue Lassen tävlar för finska, Vajakosken Terre, men tränar mycket tillsammans med danska gruppen för övrigt. Här då.
Daniel Hopman, en av orienteringens allra största på här sidan. Drygt 30 år gammal, har alltså numera 14 VM-medaljer. Den enda egentligen i världseliten som på allvar har kunnat hota Thierry Chauchot, suveränen på 2000-talen från Frankrike. Som inte var med på sprinten. Och här då, överraskningen, världsmästaren Søren Bobach från Danmark. Två danska herrmedaljer, en dansk dammedalj. Rödvit succé alltså. Och innan vi stänger igen härifrån den första VM-dagen, det blir alltså 5 VM-tävlingar under en vecka här i norra Italien, så ska vi även säga, som vi har sagt tidigare, att Tove Alexandersson alltså tog den svenska medaljen idag med silver på damsidan. Ja, och som sagt, vackra Venedig får vi se även på måndag när det är dags för nästa tävling. Då är det sprintstafett, damer och herrar i samma lag enligt skidskyttets koncept. Startar i SVT1 klockan 17.25 och sen går vi vidare med en skogsvecka med tävlingar i långdistans, medeldistans och stafett uppe i de italienska alperna. Finns det inte så mycket mer att säga från den här tävlingen, Anders? Nej, annat än att vi ser mycket fram emot måndagen och sprintstafetten där svenska laget får vara favoriter. Men, ska vi säga, se upp för dansk dynamit även då.